Hej, Karo här på arbetsgruppen. Jag kommer här att bjuda er på roliga och användbara husmorsknep. Följ oss på Facebook och på vår hemsida. Hej, behöver din mikrovågsugn fräschas upp? Citron är en fantastisk produkt att använda till det. Du delar citronen. Två delar. Stoppar den i skålen. Häller på lite vatten. Och kör den i mikron ungefär en minut. Doftar fantastiskt. Tar ur skålen. Sträcker mig efter lite papper. Och den är som ny igen.